Nu är det morgon. Vi har haft kameran i vår härliga risbädd med organiskt vitt ris. Det enda man kan köpa på den här ön. Svindyrt. Den har legat där i 8-9 timmar. Nu ska vi prova den. Okej, Moment of Truth. Nu slår vi på den. Okej, vi får bild i alla fall. Har vi på som igår. Vad rullar. Nu är den igång på en gång. Det gjorde den inte igår. Nice. Exakt. It's alive! Men så här gjorde den faktiskt inte igår. Nej, så här gjorde den faktiskt inte igår. Den började inte rulla på en gång. Man är lite glad här helt plötsligt. Fan, du fixar orra alltså. Fixar orra. Stänger vi av då. Men den verkar ju inte vara Friday i alla fall. Nej. Utan det som hände igår, då tänkte jag att nu har vi förstört någonting. Mm, mm. Egentligen nu, det smarta att göra hade ju varit att låta den här jäveln ligga en vecka i ris. Det hinner vi inte. We ain't got time for that! Jag stänger av den nu, men och så låter vi den stå och filma lite. Ja. Så får vi se vad som händer. Ja. Nu har vi testat ett tag. Den funkar betydligt bättre än igår, men skärmen funkar inte. Vi kommer lägga den i vårt härliga bad igen. I alla fall en dag till och kanske en natt till också. Så kanske det löser sig. Nu ska vi åka till någonting som kallas för Härna. Road to Härna. Vad är det för någonting, Johan? Vägen till Härna. Berätta du då, Filip. Vad är det för någonting? Det ska vara världens schysstaste väg, enligt Google. Är det schysst asfalt eller? Ja, alltså man nyasfalterat det, de gör det varje dag. Och så är det liksom in tunnel i princip, så det är bara asfalten som är grejen. Dröm, jag ser verkligen fram emot den här nya drömvägen som vi ska åka. Road to Härna. I ain't finna sweat. Popping bottles, putting supermodels in the cab. Proof, I guess I got my swagger back. Truth, new watch alert. You blow. Har vi stannat här på någon rastplats, ser ut som. Vi vet inte riktigt varför eller vad vi ska göra här. Johan, fattar du vad vi ska göra eller? Jag fattar vad vi ska göra. Ja. I think we're just gonna go like down there. There's like supposed to be some like waterfall thing. Vad händer? Vi har hittat någon slags liten stig här som ska leda till ett vattenfall på Road to Härna. Oh yeah. Här finns faktiskt väldigt dålig wifi. Men man kan fortfarande snapchatta. Det känns som att det kommer vara svårt att ta sig över här med all jävla utrustning. Det är en massa floder och skit som ni ser. Och vi har ju kameramannen där. Han påstår att han kan gå över, jag vet inte, men det känns starkt. Vi vill inte tappa en till kamera i vattnet. Ja, men då går vi tillbaka då. Ja. Yeah. Thursday works for us. I mean, for us it's yeah, the most important is to catch at least one fish, you know. So okay. Perfect. Thank you so much. Okay. Thanks. Bye. Okay. Bra, nu har vi a fishing guy. We were born to fly. So let's keep living. Istället för att gå upp för det där berget som tog 2 timmar och lera och regn och drone som gick sönder, så hittade vi det här vattenfallet som låg en minut in i skogen, inte ens en minut, 20 meter från vägen. Och här kan man hoppa och dyka och barn leker och här är kul nice. Då har vi bord i bada. Yeah, try. Wait, so 17. You want to get anything out? Huh? Do you have anything for 3? Get one chocolate. I'll have you have one. Yeah. Okay. Number one. Mm. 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 Mm.
Okay. Tell the camera your recipe. My recipe is a macadamia and chocolate and coconut. Ska vi göra nu, Patrik? Då ska vi se om det finns en handgjort super hawaiian som man kan köpa till Paulina i present. Men det kan mest vara skit faktiskt. Hon är värd mer än så här. Bränna som fan. Rulla upp. Hej. So is it like normal? No, you need to go to our health center. And they might have to lance it and drain it. And then get you on some antibiotics. What? Sepsia. Sepsia is a blood infection. And then it eats my foot. It'll eat a hole through your foot, yes. Oh, nice. I don't want a hole in my foot. No, so we had one. He had it on his ribs. And he thought it was just the boil, and it started, and we could peek in and see his ribs. So we had to drain it and get him to the doctor. Okay. So let's do that. Fan vad sjukt, Fille stod och sa till mig såhär, jag har inte fot, jag bara, ja men du vet, ibland när man går på sånt där, det gör ju ont, fast jag vet inte. Do you want me to lance it, or do you want to wait till you get to the doctors? Lance it? What's lance it? Stab it. Sure, stab it. I have an infection. Yes. You heard the lady. Jag kom in och frågade om tejp. Fan vad roligt, för jag ville tejpa fast kameran. Ja. Bara, och så bara, för att bara halta det fram. Är det för din fot så här? Nej. Vad ska jag göra till? Får jag se på din fot? Ja, så här. Hon bara, oj jävlar! Ja, det här måste vi fixa. And this is gonna hurt like a mother effer? Mm-hmm. It usually does. Ah! Ooh, yeah, that does hurt. Mm-hmm. I'm sorry. So you're full of poison. I'm full of poison. Yes. They'll probably have to lance it a little more. Jag låg inte gjorde det. Alltså hela foten var som att den exploderar. Yeah, I will have fun. Thanks. You're welcome. Bye. Fan vad ont gjorde. Yeah, you have poison in you. Inne på en vårdcentral här. Okej. Okay. So I just need ID. Do you have an insurance card or? No. Okay. And this is someone put this on like. Okay. So do you have a laceration or what's going on? Okej, okay, fick just en spruta mot tetanus. It can lead to tightening of muscles in the head and neck. So you can't open your mouth, swallow or sometimes even breathe. It kills about 1 out of 5 people who are infected. Ja, den blöder också, perfekt. Okej, okay. Okay, nu kommer den ner här då. Så det där gjorde riktigt jävla ont. Sen lång nål. Alltså nålen var så här, Filip. Den var så här långt in i din fot. Okej, okay. Nu efter den här stora härliga nålen som jag fick i mig så skrubbade han det. Så jag har fått då ett bandage på med saker. Och jag får inte bada på typ 10 dagar, vilket känns förjävligt här i Hawaii. Jag kommer nog bada ändå. Men jag skulle också se till så att det inte kommer så här röda härliga spår upp så här. Det betyder att bakterien börjar käka på mig helt enkelt. Och det vill man ju kanske inte riktigt att den gör. Så nu ska jag betala för det här lilla kalaset som man gör här i USA efteråt. I Sverige så är det typ 200 spänn och sen här då är det 200 000 kanske eller något sånt där. Jag ska få lite antibiotika också som man ska käka såklart då. Ska ringa Patrik då. Lura honom lite tänkte jag. Hallå? Tja, vad gör ni? Jag kommer bli inlagd här i natt. Vad sa du? Jag kommer bli inlagd. Ja. Filip läkaren säger att du måste ta en spruta till nu. Det är skitviktigt. Man är inte inlagd än. Did you have the wheelchair? You can, but yeah, okay. Okay, thank you. Okay. Hej då. Vi ses imorgon då. Hoppas jag. Hejdå! Ja. 100% prank.
i och med hon sjuksyran typ så här, ah, men så sa Erik typ, ah, men är det där borta eller? Hon var så här, va? Ja. Ja, ah, men okej. Okay. Johan, hur många procent tror du att det är prank? 200%. Too easy. Du kan inte köra med den där foten. Jag kör ju med höger foten. Bort med den här buller. We're in this together. Det gör ont. Men nu är vi tillbaka från Hanna i alla fall och ska käka lite. Road to Hanna, det var nice. Ja. Nice. Nu hemma från Hanna Road. Men var det kul, Patrik? Ja, det var förvånansvärt. Det var roligare än jag trodde att det skulle vara. Men sen ska vi sova. Sen så vet vi inte vad vi gör imorgon. Det beror lite grann på det där paketet med den där trasiga kameran. Om den är hel eller inte imorgon. Time will tell. Min fot, by the way, den kommer också bli bra, tror jag. Hej!